Dörrar.se är nu i Sjövisbacken och träffat Jontex och Tor som har tävlat i downhill. Vad är det här med downhill för någonting? Berätta, Tore. Ja, man kör ju med fulldämpad cykel. Lite ungefär sådär. Mm. Sen ska man köra så fort som möjligt nerför massa sten och grejer. Ja. Är det svårt? Ja, det är rätt svårt. Fast det är kul. Ja. Jontex, nybörjare. Vad tycker du då? Ja, det var jävligt kul. Det var det. Din hoj är ganska ledig som ser ut. Ja. Vad är det läskigaste med den här sporten då? Jag vet inte, jag. Man ramlar och slår sig kanske. Men det har inte hänt? Jo. Har du gjort illa det? Ja. Okej. Okay. Vilken plats tror du kommer på? Svårt att säga. Är det? Ja. Återstå att se. Ja. Det är ont då? Nej, jag kunde inte säga bra till för att fixa med kameran och cykeln och grejer mellan åkarna. Ja. Men vi kan vänta oss en bra film på dörrar.se ikväll då? Ja. Som du har gjort. Kul. Ja. Grattis, grabbar, till bra åkning. Tack. Hej. Hej då.